Jag tror man märker ganska fort, alltså om man börjar på MMA, det finns någon som av fel anledning, om man ska säga, som ja, men jag vill spöa folk eller något. Så man försvinner ganska fort om man upptäcker att hälften är att vara ute och springa i skogen eller göra burpees eller lyfta vikter eller slå på en säck liksom. Och det är hård träning, det är jobbigt, det är att pressa sig till max varje dag. Och de människorna försvinner alltid väldigt fort. Du måste ha en passion för idrotten, för sporten liksom. The division one leader in the rebound maneuver with shorties off the post going coast to coast. She on the hardwood, sub him out the game. She saying nah, he good. I mean. Och först så känner jag för att säga att jag avskyr våld i alla dess former. Och det är lite grann därför jag har bjudit in våra gäster ni strax ska få se. Det är nämligen så att MMA, en sport, i mina ögon så ser det ut som man nästan slår ihjäl varandra. Den här sporten växer i popularitet och nu fyller man hela globen på lördag. Alltså jag blir stött också. Jag tar det personligt. För hon får ju också låta lite som att ja, alla vi som håller på med MMA är väldigt känslokalla och onda människor ungefär. Och vi älskar att slåss och att vi älskar att utöva våld. Ja, jag kände det. Jag har stoppat ner den i fickan, ägget faktiskt. Vad gjorde du? Jag tänkte att det skulle bli lite varmare. Man målar ju upp en bild av hur de människor är som håller på med den här typen av sport, just för att man inte vet någonting. Jag känner själv mig extremt okunnig och nu när jag ändå är lite mer insatt så är jag såhär, okej, det här är verkligen inte alls som jag trodde. Utan det är alltid tillåtet att tänka att man får bitas, man får, alltså, som, att man får göra precis allt, vilket man absolut inte får. Utan det handlar ju om att det är en kombinationssport. Det är det bästa sättet att förklara det, tycker jag. Jag tror just den här definitionen ska man vara väldigt noga med. Vad är våld? Vad är våld? Jag tycker det. En aggressionshandling där du medvetet försöker skada en annan varelse. Då försvinner en man därifrån. Och utifrån kan ju något se ut som en sak men vara något annat också. Det är det. Bara för att det ser ut på ett sätt så behöver det inte vara samma intentioner. Samma sak som en brottare lyfter upp någon och kastar den över nacken. Och han landar på sin nacke. Och som sagt, skulle du göra det på gatan skulle det vara helt sinnessjukt. Eller då är det ju våld i väldigt stor bemärkelse. Det är inte så att han försöker få den andra killen att bryta nacken. Nej, det var ju ett kast liksom. Det är ju sånt vi använder. Det är ju precis samma sak i MMA. Vi boxas, sparkas, brottas och grapplas på marken och slår och så. Men vi vill ju aldrig skada någon. Somliga går med trasiga skor. Säg, vad beror det på? Gudfader som i himmelen bor kanske vill ha det så. De här killarna har lagt hur mycket tid som helst på det här. Det här är inte, det är inte bara slagsmål. Men det är svårt att förstå vissa bitar av vår sport. Jag har suttit ganska många gånger med folk som tycker just att det här är obehagligt. Senast nu på UFC-galan så hade jag folk som jag stod bredvid och pratade med. Och nu händer det här och nu kommer de vilja göra det här. Och de, vanligtvis så vill man inte bli träffad så hårt på grund av att så folk har en taktik där de försöker röra sig från slag. Och, ja, man vill överlag inte bli träffad. Som i boxning kan man ju ta en för att ge en. Men det är lite dyrt i vår sport. Så det blir mer taktik. Det går inte att komma ifrån. Annars blir man inte så långvarig i sport. Det är det viktigaste aspekten i jobbet, säkerheten. Och mitt jobb är att till att ingen blir skadad. Och när jag ser att någon av utövarna inte kan försvara sig själv på ett effektivt sätt, det är där jag stoppar matchen. Okej allihopa, jag ska gå igenom reglerna och det här är en formalitet. Ni kan reglerna i en fight och men jag behöver ändå göra det. I MMA så är det tillåtet att slå, sparka, knäa. Man får kasta varandra och man får fightas på marken också. Och på marken så är det tillåtet att slå,
Och det är tillåtet att ta olika grepp, submissions, och det är ledlås och strypningar. Enligt de svenska professionella reglerna så får man inte armbåga. Det får man göra under internationella regler. Ja, och sen såna uppenbara saker som att man får inte rivas, och dra i håret, bitas. Uppenbara slå mot skrevet, slå mot ryggraden. Sådana saker får man inte göra. Det finns ju inga garantier för att inte någon dåre använder samma våld på gatan. Så har det ju alltid varit. Men det finns liksom ingen sadism eller något sånt där i den här sporten. Som jag har märkt. Jag har varit på 1, 2, 3 klubbar. Träffat folk utanför också. Jag har aldrig märkt något som känns obehagligt eller brutalt. Tvärtom, väldigt varm kultur. Den första är ju dödssporten. Att det är det här får man göra vad som helst i. Och det går ju ganska fort att avliva. Med så här 72 regelpunkter eller vad det är. Det tar ju aldrig slut. Vi har ju kanske, av de idrotter jag känner till, så har vi en av de mest rigorösa regelsystem. Det finns otroligt mycket säkerhet i det. Och det är ju en ganska lätt grej att gå igenom. Det andra är ju skaderisken. Att folk tycker att det är extremt mycket skador. Och vanligtvis har de inte ens bemödat sig att kolla riktig statistik. Det har man ju sett att MMA ligger väldigt långt ner på skadelistan till och med. Och det är också någonting som, om det nu skulle vara att alla hade i syfte att skada sin motståndare, så borde det ju verkligen ligga högre upp, för du har väldigt bra möjligheter att faktiskt skada någon. Men det gör det ju inte. Det ligger inte högt upp på skadelistan. Det finns ju idrotter som ligger långt före. Så det talar ju också väldigt mycket för att det inte är någon som vill skada sin motståndare. Ja, det är ju, jag menar, hela livet är ju fyllt av farliga saker som kan hända. Och då känns det som att ska jag vara orolig för den dagen, 3 månader innan det ens har hänt, när det lika gärna kan hända någonting samma dag. Så jag tänker faktiskt inte speciellt mycket på det. Det är ju alltså, som att jag skulle vara orolig att han blev påkörd av en bil när han gick till gymmet varje dag. Men det gör jag ju inte. Så att varför skulle jag tänka att någonting illa kan hända den dagen han går match? Och det är det jag älskar MMA för. Sporten det är liksom. Det är en fantastisk sport där det finns otroligt mycket att göra och det är så mycket att träna på, bara få till den där, få till allting, få ihop det. Det är det som fascinerar mig och inspirerar mig. Och för mig handlar det ju något om att, för min egen del, jag har ju sagt det alltid, att jag vill kunna sitta tillbaka någon gång och titta på, ja, jag gjorde det liksom, jag fick till det. Det är så härligt, det är så kul och har bara gjort det fullt ut. En sak i alla fall. Depth over distance is all I asked of you. And I may be foolish to fall as I do. Still there's strength in the blindness you feel. If you're coming to